Välkomna ska ni vara till biblioteket i Röd Och idag ska vi ut på en, en lång resa tvärs, genom, eller tvärs över hela Sverige. Med en pojke som eh, ja, han rider på en gås. Fast vi ska inte resa så långt, vi ska bara precis börja. som vi har gett oss an första och andra kapitlet. Typ. Eller hur, kära kollega? Ja, ja. ja, egentligen skulle vi ta det här nere i Skåne. När jag var ja. här på studiebesök så att säga, men det blev, det blev annat. Det blev slagsida, så att vi, det det. Ja, vi, vi mäktade inte med detta. Vi, det var så mycket strapatser och äventyr mm. och sinnesintryck och en massa annat. <laughs> så vi var helt ja, utslagna. Precis, vi, vi, <laughs> vi fick sitta i soffan och uh, ute bland dina tama getingar. Ja, det fick ju bli så. Vi klappade getingar istället för att spela in podd. Men tanken var god och vi hade ju då tänkt prata om det här på plats, eh, Är inte på plats där, där Nils är, det är ju tre. Nils eh, kommer ju från, eh, vi pratade om Nils Holgersson, det kanske inte folk har förstått ännu. Nu kommer jag inte ihåg och berätta om någonsin i kapitlet, jag har läst första kapitlet bara, vilk, vart han bor. Ja, Västra Vemmenhög. Var vi där? Vi var aldrig ja. där. Västra Vemmenhög ja. ligger nere på Söderslätt, eh, ganska nära Trelleborg och Smygehuk, Sveriges mest sydligaste punkt. Det är ju medvetet mm. valt äh, detta plats för att ja, det. Det, är långt, det, ska vara, det ska vara en resa från äh, söder till norr som han ska ge sig ut på. Ja, som alla säkert vet så ja. kan vi säga det då så Nils Holgerssons underbara resa som det heter. Ja. Är ju egentligen tänkt, var ett beställningsverk från staten, ja. skolverk eller någonting. Och tänkt att vara en, äh, vad ska man säga, fickionaliserad, äventyrlig Resa genom Sverige och berätta om deras olika delar. Geografiskt och ja, historiskt. Ja, och det är ju... Den var ju även så. Den var ju en skolbok också. Från början. Ja, det var ju tänkt det Den var ju, ja. de, de ju tryckligen beställd av... Ja. ...staten av något Jag minns ja. inte exakt vad. Man... Läns... Uh, läns någonting. Vad heter de? Uh, Länsman Karlsson. Nej, inte läns... <laughs> Läroverksöverstyrelsen. Ja, så heter de. Precis. Ja. För Selma var ju det här laget... En, Ganska etablerad författare efter ja. en del om och Så att hon, Ja, det här, en, det här är inte hennes tidigaste verk. Nej, men hon, hon skrev ju lite enklare och, vad ska man säga, jag vill inte säga mer romantiskt för hennes böcker hade ganska mörka, realistiska ja. bottnar. Men... Hon skrev ju inte så där uh, tungt och seriöst citationsdeckar som en del andra författare. Gjorde. Nej, jag skulle säga att hon behärskar språket alldeles ypperligt. Uh, hon, behöver, hon behöver inte komplicera till saker och ting. Hon är, som jag ser det, en alldeles eminent författare. Alltså språkligt sett. Jag gillar, ja, jag jag, jag gillar det. det här. Det här är no bullshit. Ja. Hon bara kör på. Det är, det liksom, är det inte, Ja. Men uh, vad han... Bortsett från att vi då ska ta oss om? för det, det märker man ju redan i boken, just de inslagen, att de flyger över, gåsarna beskriver någon uppdelning i olika fyrkanter, något lantuppdelningssystem. så Det där märker man att titta här är Skåne, men det blir inte allt pedagogiskt det fungerar liksom ändå. Ja. Det blir inte, inte Sveriges Radio, titta, CS, Skåne är uppdelat historiskt i lantplättar. Gåsarnas konversation flyter på ganska. Yes, de de yes. pratar ju med varandra, Gåsarnas, precis. Yes, det gör de. Eh, vad heter det? Eh, ja, fast det, det här minns jag inte riktigt. Första, nu är jag är lite förvirrad här. Första kapitlet handlar ju om Nils när han sitter hemma. Ja, jag kanske läser lite mer. Ja, du måste läsa väldigt, väldigt mycket mer. Det gick bara farten. Eh, jag slutade... Nils, första de... kapitlet är ju när han pratar med sina föräldrar hemma om de ska ge sig iväg till skolan. Ja, ja, men jag läste mer än så. så ja, ja. Men jag vill bara säga att eh, det skulle ju lätt kunna bli så där tråkigt liksom. Titta Skåne, vad fint och så, så brunt. <laughs> ja, och så, ja, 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 du, du menar så. Utan, ja. men det, det blir liksom naturligt, även fast och, och, övernaturligt redan som bara, I och med att gåsarna pratar i sinsemellan och hånar, eller lockar landgåsarna som bor på Gårdar och sådär. Pratar med grisar och grejer. Tror jag. Så att, ja. Fast... Jag, jag... jag tänkte lite på, vad heter den där, minns du den där animeserien som gick förut? När de var inne i kroppen och de visar blodkroppar som slogs emot hemska bakterier. Lite så här science fiction anime-stycket. Där de är inne i kroppen och slåss med hemska bakterier. Mm. Vi, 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 jag ska se om jag kan googla, men du, du hade något att säga säkert. Eh, nej, jag, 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 jag är fortfarande lite förvirrad av det du pratar om. Eh, det enda jag kommer ihåg från första och andra kapitlet är ju mötet med... Eh, eh, Alltså när, när, när Nils är sur och trött och inte vill följa med till, väderkyrkan kyrkan? Ja, och så. Eh, så får han uppdrag att läsa hemma och det vill han inte. Och sen kommer han och möter på den här tomten som förvandlar honom till en liten pyssling, helt enkelt. En liten vette mm. eh, Och då krymper han i storlek och eh, så får man, han ska, han ska liksom reflektera över detta här och sin mindre kropp. Ja. Och han stöter på bland annat katten som han muckar med och så åker han på däng av katten. Och så vidare. Mm. Och det inser man ganska fort, fort omgående att Nils är en... Alltså en, en av de stora grejerna med den här boken det är ju också att det är en moraliserande bok. Väldigt moraliserande. Alltså Nils är en, en skitunge helt enkelt. På många sätt och vis. Han, han beter sig illa mot djur och natur. Och han helt enkelt får ju nu bära frukten av denna. <laughs> Så att säga grej med att det finns. Ja, kossorna pratar ju alla om att de vill sparka jorden ja. De försöker söka hjälp istället. Så att han måste ju uppenbarligen, hönsen omringar honom och kacklar typ, nu är han liten, gud vad han är liten. Ja. Att, eh. det, men det är inte synd om man, man får ju verkligen intryck av att han läser vare sig sin bibel eller klappar sin katt. Nej, pris. alltså man kan väl, jag kan väl uppskatta fritänkaren Nils som inte vill göra som han blir tillsagd, det är väl trevligt i, i en sån här värld. Men samtidigt så, så är han ju uppenbarligen också ganska dryg. Alltså han känns ju inte jättet... Han känns som en riktigt pompös liten dryg Skånepåg. Alltså, typen om du tar Edvard Persson och så gör du om honom till, till liten. Så känns han, väldigt så. Om man läser i kontexten dåtiden, menar, bara det faktum att han inte ville läsa den heliga katekes? Det gör det om man liksom man ja. vet att han ska vara usel. Han är liksom målad som en precis Där finns ju uselnyanser som vi inte riktigt kan känna igen idag. Alltså vi kanske tycker, ja, det vill ingen Man är fritänkare, man vill kanske inte vara religiös. Men på den tiden, Nej. absolut, det var ju ett extra stor tyngd hur hemskt han var. Liksom. Det... Ja herregud, Selma var ju, trots sin, låt oss säga, alternativa sexualitet också väldigt, vad jag förstått, någon slags troende i vårt Ja! Hon var då rakt inte är liberal i moderna. Nej, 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 alltså det märker man ju här att det, det här finns ju ingen liberal anda i detta, inte tala om, kanske lite glimt i ögat sådär, men inte mer än så. Och det är intressant när jag säger det, tänker jag på dig själv också, att antagligen det är vi tycker är mer drygt beteende på Nils. Det är, nog, ja. det, det är snarast en sån sak som kanske var en mindre drygt beteende och det andra var värre. Jag tänker på att katekes inte, inte, vill, inte vill studera, inte vill följa med till kyrkan och inte vill någonting. Mm. Den biten var nog mycket, Precis. mycket värre för Medan det andra med att han var sparka åt djur och sådana saker, det såg man som att, ja, ja, liksom. Alltså, jag kan tänka mig att det har bytt. Jag har bytt fot där, vad som är värst i... Ja, det, med. det är väl speciellt många idag som blir upprörda. Tror du att det blir många i Sveriges långa land idag som är upprörda av att man inte vill läsa katekesen? Det tror jag inte. Nej, men jag tror det måste nästan vara en dålig sak då med. För det, det, det återkommer. Han går ju till flera stycken att man säger katter och mål. Ja, men djur... Om vi, om vi då tar tillbaka lite här. Djurrätt förr i tiden var ju inte så där dominant. Jo, jo men alltså, jag tänker bara att hon hade inte skrivit med att det var taskig mot djur om det hade upplevts som någonting naturligt. Det är så. Jag, tänker, så det var jag bara, det inte jag så bara men, jag menar så tyngden. Jag är ganska säker på att tyngden ja, ja. var tyngd tyngre idag med djuret än på vara. den tiden. Och, och att man, ja. Men då läste inte du... Men jag, jag tyckte pdf jag läste var lite konstigt. Jag måste ha missat vart jag var i färden. Ja det tror jag, för att det här det slutar... Kapitel 2 slutar med efter samtalet med... Eller efter ja, nej, nej, är det. stryket av katten någonstans där. Det, är någon, eh. det har jag läst längre än det, för sen kommer ju vildgåsar, vildgäss. Ja. Och, och, och sjunger ovanför gården till markgässen, så att säga. De ja. Och säger, du har en liten... Kom med oss, kom med oss, det är fint där uppe om markjäsen säger det där Men vad fan ska ni upp där? Ja, det är kallt, det är kallt, de har lite så ja, och Jag letar ju utgåvor i mängder av den här boken och tittade och hittade. Och jag kan säga att de är väldigt olika. Så jag misstänker att det finns lite olika redigeringar, olika varianter av den. Eh, det kan vara en sån enkel grej. Eh, som att vi... Ja, för... ja men... Ja. Precis. Men hur som har Han åker uppåt för fan och ser att Skåne är uppdelat i någon slags eh, markstycken. Jag antar att det är olika bönders Ja. Och de beskriver det, sen flyger de med fabriker och så och slut, mot slutet där så Varje gård de flyger över så får de olika svar vart de är beroende på hur stolt tuppen är. En del säger bara en, en bondgård och andra säger liksom ja. Ni står och varför för stor fabrikörs-halas-gård. Ja. Sen är med, med med jajaja, jajaja, men jag inget mer. Men det, det detta är ju andan i boken, vi har ju fångat den. Det, vi, vi känner att ja. det här kommer bara upprepas. Eh, så pass länge så att Nils borde bli lärd om geografi tillsammans med barn och man ja, lär sig vad god poäng. moral är. Det är ju de två poängerna med den här boken. Fostring. Ja, men den här, jag fick aldrig, den här gåsen de sitter på, tror jag inte är den här gåsen vi pratade om senare. Akka, det. heter, jag tror hon kommer senare. Eh... Eller så hon. Jag är Osäker. Ah, jag, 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 jag så tar... Vi får aldrig namnet på den gåsen den stiger upp på, i vart fall inte det jag alltså. eh... Det kan vara hon, jag är osäker. Morten är ju gåsen på, eh, på, på gården. Måten Gås. Och Akka är ju en vild eh, eh, gås tror jag. Ja, han, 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 han hoppar upp på en av vildgästerna ja. för att hon... Ja. Så, ja, och, så, ja och, så, försöker... och så blir han... Eh, ja, det är väl någonting att han blir, blir dragen på resan. Eh, när, när... Ja, nej, förlåt. Så här var det. Han, en av, av gästerna, om du var och försöker ju flyga iväg och han ja. tänker... Om hon flyger iväg nu så kommer mor och far och så bli ledsna. Han, tack, han både tacklar gåsen men blir upp, uppflygad i luften. Så, så är det. Sen, sen, får, sen bär det av liksom. Ja, sen bär det av. Ja. Just det. Just det. Ja. Så att, nej, men det känns som sagt, det känns inte så här... Det känns bra skrivet som jag säger. Hon, hon skriver i stort sett som nu nutid. Det är väl någon enstaka... Välböjning eller så, men annars flyter det på fint. Ja. Väldigt minimalistiskt, men bra språk. Och dramatisering för att fånga läsaren. Så att göra en geografilektion lite... Lite kul, så att säga. Ja, men som sagt, återigen, jag gillar att det är, är sådär skrivet på näsan som det kan bli med moderna... Nu ska vi vara lite hippa. och liksom, det, är, det är bara fullt naturligt, ja. resa så ser man Skåne, liksom, med man ändå på. Här vill är fullt jag... Naturligt, ähm... men, <laughs> fullt naturligt för att flyga på en gås. <laughs> nej, nej, det, det är ju lite fantasy. Det är det ju. Här kommer jag bara dra mig till minnes en liten anekdot om den här boken som jag har. Eh, okay. Som jag yeah. bara, bara kom på just nu. Eh, en gång i tiden så läste jag på universitet och då en kurskamrat där som var svensk. I, min, i min ålder. Han ja. eh, hade aldrig hört talas om Nils Holgersson. Okej. Okay. Mm. Det var, jag, jag tror jag drog det som någon liknande, eller vi pratade om någonting och så använde jag som, ja ja men det vet väl alla vad det är. Och sen så bara, va? Det har jag aldrig hört talas om. Vet han. <laughs> blev bara sådär, och så blev han väldigt stött. Men när, jag, ja. när jag liksom häpet bara Fast den boken måste du ha hört talat om, för att isk, även när vi gick i skolan så pratade man om den på lågstadiet mellanstadiet. Liksom. Den är ju liksom, så nära obligatorisk läsning som möjligt. Ja, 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 det kanske är möjligt, men jag var inte i Sverige på den tiden. Jag bodde i Spanien, kom det någon sån här berättelse. Ja. Okay. En liten udda anekdop. Jag blev så, man blir så paff, du vet, när man sätter på någonting som man tror att alla har väl hört talas om Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige i vår ålder. Ja. Alla! Ja. Hur kan man inte ha hört talas om den här boken? Även om man tar har stenkoll på det så har man hört talas om en gåsa ja, flygande pojk, liksom. pojk. <laughs> liksom. Och den mannens namn var Richard Chamberlain. Det, det var, var det. Det, var det, var det är inte helt att väntat att jag är i ålder med honom. Och då är det ännu mer intressant eftersom han är ju så åldersstigen. så att han, han var ju nästan med. Ja, med han, hans, hans ålder och utseende är inte riktigt som alla andra. Nej. Han har en speciell, ett speciellt förhållande det, till el Det kanske. anpassar sig, det är vad de gör helt enkelt. Han läste ju smörtillverkning efter att han var klar med utbildningen där i Sverige. Sm ja, just det. Ja. Ja, precis. ja. Jag tror, jag tror skulle träffa honom så har han säkert läst äh, Nils Holger. Som... Så kan det ju vara. Och framförallt så, framför att, allt så äh, när han gör sitt bred sin smörgås med, med sitt chamberlainska smör så som han nu Precis, så, så blir det ju då tänker han nog lite, på, på, på mig lite grann nu. Det gör Precis. han nog kan jag tänka mig faktiskt. Ja. Eh, nu tappar vi du tråden. Vet vad, det heter smörgås, jag <laughs> vad sa du? Ja, smörgås. Du vet det heter smörgås. Ja, det är en liten gåsformad av en Just det. Det känner jag igen. När du säger det. Jag hade inte kommit på det om du inte hade sagt det, men jag känner igen det när du säger det. Någon gång i minnenas där på 1800-talet när jag var ung. Då... Jag, minns inte, jag minns inte varför men av någon anledning så brukar man hyfta i smörkrickar i vatten eller olja. Därav kommer själva uttrycket. Ah, ah. Se där, det är, här, det är här ni lär er läsaren. Lyssnarna ja, precis. Eh, på podden. Är... Men du skulle säga, jag skulle säga om man inte har läst den här till... Alltså jag har inte läst den heller. Jag har, bara, jag har hört historien men ja. jag hade inte läst själva boken. Så jag, jag tänker absolut läsa vidare. Och på något vis återta min barndom på något vis. Du förstår. Ja, och jag blev lite sugen på hennes mer så att säga seriösa verk. Ja, Gösta Berling det verkar vara mycket, mycket dråplig och ändå realistisk. Ja. ja, precis. Så att, <hör> så Dill, är... jag, ska jag fatta det som att den är baserad på hennes far som mot slutet blev lite mindre rolig? Gösta eh, Berling? Jag tror det. som det fel? Eh, hon skri... han var, ja, hon skrev... Han var präst, ja. Mm. Men han började ju som en uh, life of the party, mycket trevlig människa. Mm. Alltså. Sen blev han tydligen mer intresserad av alkohol på ett dåligt vis från ett uteliv. Ja. När järnhandeln gick ner sig. Alltså, handel med järn, inte järnhandel. <laughs> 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 ja, precis. Ja, nej, alltså, det, om Selma Lagerlöf kan vi ju ha ett avsnitt som är flera timmar långt med tanke på hur mycket hon har ja, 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 ja. verkat om att bli Svenska Akademien och så vidare. Så att, Äh, det... Jag tyckte speciellt om att hon var väldigt romantisk. Jag lyssnade på ett program om hennes ja. liv och Hon var tydligen en fantastisk romantisk människa hela livet. Sådär. Hon såg verkligen troll och magi i solnedgångar. Ja. Hon var inte alls überseriös. Jag, jag tycker om sådana människor. Men det är väl det som gör också att hon blev populär. Och, och, och är väl det att hon faktiskt just fångade sån här vet, lite nationalromantik. Det på ett fint sätt. Ja, Utan det, det att det, det blev dåliga fibbar av det, så att säga. Hon, hon, hade hon inte haft det så jag är jag inte lika säker på att hon hade gått lika hem för då hade hon nog sett som mer mer politisk figur, jobbig och... Eh, vet, hon var ju en av de första viktiga feministiska gestalterna. Liksom. Då kanske hon hade varit lite mer, haft motvind mot sig. Ja, det är inte den här klassiska och i fordon rest och hjältar nej. och slog och ned folk i öster, liksom det där bullshitet. Utan, utan på ett charmigt modernt sätt, på hennes tid, modernt ja, sätt. Liksom. Naturen är fin och Sverige är bra. Liksom. Ja. Och, det, och det finns troll i skogen. Ja, precis. Själva Laglöfs Hötverk. Förkortat. Nej, men jag ska absolut läsa mer av henne. Speciellt Gösta Berlings saga tänker jag. Har ja. Ja. ja, vi kanske återkommer med, med vidare med, med... För det, det räknas ju onekligen som klassiker nästan vilket verk som helst man tar upp av henne. Ja, jag, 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 jag så att, jag det ju ja. det. ja. men vi tycker att har man inte läst den här så ska man absolut läsa den. Det ska man göra. Och har man, även om man bara hört, sett filmen eller hört, sett pjäsen eller hört radio, jag vet, det finns ju ja. massa olika adoptioner, men det är inte så många har läst boken i modern tid. Så det, Nej. Det kan Nej, man, när man letar på uh, den här på, på YouTube efter en ljudbok så som jag gör så konstaterar man mm. uh, ganska snabbt. Uh, det finns ingen bra svensk ljudbok på detta. Två, mm. det finns andra inspelningar som inte är, inte är uh, boken utan det är någon förkortad version. Och tre, mm. gud vad tyskar tycker om den här boken. Det finns jättemycket tyska ljudböcker och liknande. Äh... Ja, ja, jag har jag hörde, jag, i mina kortfattade studier av hennes liv så hon, eh, vad kan man säga, argumenterade emot Nazityskland och i synnerhet så mm. hjälpte hon en judisk författare hit. Då vart det var ett sånt jävla liv i Tyskland, som du säger i efterhandets böcker, så de ställde in ett födelsedagsfirande om man tänkte av henne, så de blev riktigt besvikna. Ja. De två de nazisterna. Det kan de att ta tycker jag. Men... Ja, precis. Men det är ändå fascinerande hon... att en resa om Sverige, genom Sverige, har liksom blivit en populär barnbok på många andra platser i världen. Ja, hon blev ju först i Danmark faktiskt. Det var någon dansk Iber-demagog till recensions du vet, gammal kulturgubbe som tyckte att just Nils Holgersson var något att ha. Det var första året den drog iväg. Mm. Ja. Ja, ja, ja. Nej, eh, äh, så att... Eh, ja, nej, du, danskarna och tyskarna har bättre smaker än man tror ibland. <laughs> kanske inte vi ska starta... Nu en... sträcker jag ut en hand här över ja. här kulturella gränser. Ja, precis. Vi ska inte starta något. Över Skånes raptfält <laughs> Ja, precis. <laughs> ja, men då är vi nöjda med denna tänker jag. Ja. Och eh, vi återkom Vi har ju onekligen en, en, en skuld i att vi måste ta upp en hel del mer skånsk litteratur känner jag. Eftersom vi befinner oss i Rebutuaröd. Så att det kommer ju att komma lite ja. mer skånsk litteratur i framtiden. Så är det Precis. Bara. Vi har ju bara. Vi har ju ett par på listan. Ja, verkligen. Alltså, och där har det ja. mer varit att vi har helt enkelt haft, inte haft... Det är inte alltid så tillgängligt som man tror sådana här verk. De finns ibland gömda i mystiska stängda arkiv med lås och bom så att säga. Så att, ja. Ja, sen har vi ju en biff med Svenska Bibliot Bibliotekar sällskapet också, ända ja. sen den där inställningen med rostbiffen. Så att vi får väl mända lite. Vi lämnar den därhän så vi inte gör det värre. Ja, ja nej, men vi får helt enkelt ta och sträcka ut en hand också mellan, mellan institutionerna. Ja. Bakom, bakom lyckta dörrar. Så <laughs> Precis. Då eh, tänker jag vi rundar av eh, och yes. eh, återkommer om en vecka igen med ett nytt avsnitt om någonting som vi inte tänker spoila nu. Men det blir något spännande antagligen. Nej, det blir mycket spännande. Ja. Jag ser Då tackar vi för oss. Det gör vi. Adjur. Adjur.